Viktor Sunderborns okända samtal med Lukas i Bonde söker fru. Det börjar dra ihop sig i årets Bonde söker fru. I kvällens avsnitt var det dags för bonden Alma Håkansson att bestämma vilka två brevskrivare som fick stanna kvar på hennes gård. Bara timmar innan hade hon kommit tillbaka från en övernattningsdejt med Lukas Lundström. Och han blev den första att gå vidare från valet. Sedan stod det mellan Anton Blomberg, som Alma kysste under sin 25-årsfest, och Viktor Sunderborn som hade haft flera djupa samtal med bonden. Viktor Sunderborn fick lämna i Bonde söker fru. Alma väljer Anton och får ge Viktor en hejdokram innan han måste åka hem. Men när nöjeslivet når Viktor förklarar han att valet inte var oväntat. Han hade nämligen fått lite klarhet under ett samtal med Lukas som TV4 valde att inte visa. Det var lite speciellt för det hade varit en övernattningsdejt med Lukas precis innan och jag satt och samtalade med honom innan det här valet. Och jag hade väl någonstans landat i att det nästan var säkert på att det var jag som skulle åka ut där. Jag hade ändå hunnit att vänja mig vid tanken, säger Viktor till Nöjeslivet och fortsätter. När hon väl sa det att det var jag som skulle lämna kändes de såklart jättetrist att inte få fortsätta lära känna henne. Men det tog inte så hårt som jag trodde det skulle göra, så det var rätt skönt. Viktor Sunderborn om beslutet med brevskrivarna. För Viktor blev det aldrig någon kyss med Alma, men fick däremot Anton och Lukas. Det var dock inget som killarna pratade med varandra om. De bitarna försökte vi hålla för oss själva. Dels för att vara schyssta mot varandra och för att inte sprida massa onödiga intriger. Viktor förklarar att det är något som killarna hade bestämt sig för tidigt under inspelningarna. Vi var tydliga från början att oavsett vad ska vi inte prata skit om varandra. Det kommer bara drabba oss själva sen. Vi undanhöll vissa saker för att inte skapa onödiga draman. Däremot förstod han att det troligtvis hade hänt saker med de andra brevskrivarna. På 25-årsfesten till exempel var det inte jättesvårt att se när de smet iväg. Men man kunde inte påverka det så jättemycket som man fick göra det bästa av situationen.